Och du? Nej, men jag kan säga att jag är lite varm, men jag är glad för att jag liksom träffa så otroligt många människor. Jag ska bara sänka min medhörning. Skrik på mig om det är någonting viktigt. Inte du, du inte sitter jag, så nära. Ja. Gorki, ja. Vi ska prata om din film Children of the Enemy. Den har blivit liksom otroligt hyllad. Ja, det är känns jätteroligt. Mm. Ja. Du ser nästan lite skamsen ut för all framgång. Gör jag. Mm. Ja, men det är kanske så här, det är en tudelad glädje när man blir... Eller glädjen av att visa en film som blir hyllad så kan man inte njuta riktigt för att ämnet är så tungt. Ja. För de som inte har sett den, kan du berätta lite vad den handlar om? Den handlar om... Själva filmen handlar om en man från Göteborg som heter Patricio Galvez som åkte ner till Syrien och Irak för att rädda sina föräldralösa barnbarn som satt fast på ett IS-läger i norra Syrien. Och de var där för att barnens mamma, Patricios dotter Amanda hette hon, konverterade tidigt till islam men radikaliserades och... gifte sig med Mikael Skråmo, en av de mest kända IS-terroristerna här i Sverige. Mm. Och så i hemlighet så åkte de till Syrien och gick med i IS. Och tog med sig fyra barn och fick tre barn till. Och så när föräldrarna dör, strax innan IS faller liksom, så blir barnen föräldralösa i ett krigszon. Och han var helt desperat för han kunde inte hjälpa sin dotter. Mm. Men nu lovade han sig själv att jag kunde inte hjälpa henne men jag kan hjälpa barnen. Mm. Så han hade en sån stark känsla av att han skulle lyckas göra något och hitta dem. Men han visste inte egentligen var de var ens. Så att, och så satte han, åkte han iväg 3 veckor efter IS, vad ska man kalla det för, fysiska fall då, undergång. Liksom. Mm. När kalifatet föll så... Så han var den första människan, med den första civila människan att komma in i. Och då har han alltså precis förlorat sin dotter också? Ja, så med den tragedin i bakgrund så... Jag är den som har följt efter honom och gjort den filmen om honom. Det är en dokumentär. Mm. Jag älskar hur du använder språket så noggrant. Hon konverterade men radikaliserades. Inte hon konverterade och radikaliserades, som man tror... Alltså, folk använder det, pratar ja, det är exakt. Det är som precis som med vilken religion som helst att det finns ju våldsbejakande personer. Ja, de vissa är inte ens religiösa. Nej. Så att What's Good Knutby till exempel. Ja. Men du, när vi har sett filmen, vad vill du att vi ska prata om och fundera om? Barnens rättigheter. För trots att den här filmen handlar om mannens, den här mannens kamp så är en kärna i filmen hur mycket är barns liv värda och är alla barn lika mycket värda? Mm. Alltså ska... Ja, för problemet just nu är att det här är en film som jag filmade för 2 år sedan. Mm. Men... Jag kan inte förstå att svenska regeringen inte har hjälpt några andra barn på 2 år. För det handlar ju de här barnbarnen, hur många är de? 7. Precis. Men det handlar ju om ett 30-tal barn, eller hur? Som är där nu. Ja. Ja, som befinner sig där. Ja. Och alltså, du har ju sagt att du är journalist och du vill inte... Jag är inte, det är det som är... Nej, precis. Ja, det är min första dokumentär. Du är inte journalist, men du vill ändå... Vänta, vill du skapa opinion eller inte? Jag vill det, ja. Men just för att jag inte är journalist så känner jag att jag går ju all in på att göra det karaktären vill rättvisa. Alltså den här mannen åker dit på vinst och förlust och riskerar allt och det är hans historia. Mm. Det är inte en journalistisk historia där jag också låter kurderna där nere, SDF liksom komma till tals. UD här som är liksom lite av hans counterpart eller vad man ska kalla det för. Liksom. Mm.
De vill för övrigt inte ens vara med. De svarar ju liksom inte. Nej, de ställer inte upp på intervjuer, eller sällan. Mm. Och det gjorde ingen där nere. Jag fick inte filma någon myndighet eller person liksom av vikt som Patricio Galvez träffade. Men det här är väl ett ytterligt exempel på hur man kan skapa opinion. Alltså, du vill ju ha en debatt om... Att vi kan prata om liksom vilka barn som får hjälp. Exakt, definitivt. Trots att jag inte känner att jag är inte aktivistisk så, utan jag är filmregissör. Jag jobbar med fiktion och teater och lite olika grejer. Så. Men jag vill ju att filmen ska användas som det, definitivt. För att det här är det viktigaste jag någonsin har gjort. Och det här handlar om riktiga människor som... De här barnen som Patrice åkte dit ner för att hitta och rädda, alltså deras liv stod på spel. Och det är oerhört, det är första gången som jag är med om något liknande och kan berätta om det. Så för mig är det här det viktigaste som jag kanske någonsin berättar. Det känns lite som att du är aktivist. Ja, men jag vet inte om man själv, jag tycker också att det finns en dimension i att vara aktivist, att man måste också förtjäna namnet. Mm. Förstår du? Absolut, jag håller med. Ja. Jag tycker definitionen av aktivist är att utsätta sig själv för fara för att liksom skapa rättvisa för någon annan. Ja, fast i mitt fall, jag måste ändå vara ärlig, att jag följde med honom och var tydlig med att han ringde mig och sa så här, jag vill att det här ska dokumenteras. Så jag åker dit ner och så här, först liksom smälta chocken då. För det var ju liksom en krigszon som han skulle in i, och han såg på det väldigt hoppfullt. Han var till och med typ glad att han äntligen hade liksom tagit beslutet och så vidare. Lättad snarare än glad. Och så jag gjorde det för att jag såg framför mig att kunna göra en bra film. Och det är inte samma sak som att du gör det för att du är aktivist. Nej, och ser absolut. Till att filmen kommer att skapa opinion och du ser till att göra det inom en tidsram. Utan jag har snarare satsat på att det här ska vara en konstnärlig upplevelse för tittaren. Som också gärna får se som ett inlägg, eller används precis. Som ett inlägg i debatten. Man kan ju blanda lite. Storytellingen först. Ja, liksom. Precis. Ja. Men du säger att UD vill inte bli intervjuade. Och liksom, varför tror du att sådana instanser och politiker och anhöriga inte vill prata mer om detta i offentligheten? Det är lite olika anledningar, definitivt. Liksom. Vad ska man säga? Jag tror att UD och de har ju sina... Då får du fråga dem. Liksom. De vill inte dela med sig av information. Det är ju det. Det är liksom den tysta diplomatin som det här landet utför. Så att man inte ska kunna veta och anklaga dem för något eller påstå något, så att man vet inte. Liksom. Mm. Det är en slags taktik. Varför anhöriga? Jag kan bara gissa att anhöriga känner sig liksom för Patricio själv. Det var ju en stor skam. Det var ju en stor sorg att förlora sin dotter. På det sättet? På två gånger till och med. Liksom. Dels, hon höll ju på med musik och teater och allt blev haram liksom, och han är ju själv musiker och poet liksom, och så en gång, men sen med den här liksom döden förlorar man ju allt. Oh. Och då förlorade han ju henne, så att det finns en slags skuldproblematik, att man anklagar sig, vad gjorde jag för fel? Och då är det väldigt svårt att komma ut i offentligheten och prata om det. Det är bara det ena. Sen har du jag tror att många medier har inte den känsligheten som behövs för att en anhörig ska öppna liksom sig i förlusten av någon. Eller kanske inte ens de kanske inte har förlorat sin anhörig. Mamman kanske sitter på ett interneringsläger där nere och barnbarnen där. Men de hittar väl inte ett sätt att göra det på, för att de kommer att bli uthängda. Och sen har vi ju rasismen också, som är också en dimension i detta. Ja, absolut. Att islamofobin liksom, att de kommer, de är rädda för skitstormen liksom. Verkligen. Har du egen familj? Jag har exakt familj, fru och tre barn. Men hur resonerar du med dem? När du skulle åka iväg på den här resan som
jag menar, den måste ju varit farlig för dig. Ja, utan att spoila liksom vad som händer i filmen så ja, jag var så rädd i början och det igår hade vi Göteborgspremiär och jag tackade min fru offentligt där inför alla för att jag i princip nästan bara drog för att situationen krävde det. Det var så viktigt för Patricio och han liksom, jag åker i princip imorgon och så behövde jag på väldigt kort tid förbereda mig. Så det var inte ett lättsamt beslut att göra det. Och jag har ingen erfarenhet. Det är också det, är det att de som jobbar där, jag har ju precis lite grann så här skrapat lite på ytan på hur journalister jobbar i sådana här konfliktzoner. Korrespondenter till exempel, vilket otroligt viktigt arbete de gör som gör att vi kan få en bild därifrån och vad är det som händer liksom. Och så fick jag lite grann en sån här inblick i hur hjälparbetare, hjälporganisationer jobbar och deras otroligt viktiga arbete. Att jag har gått från att vara så lite cynisk, du vet, så här, men hur mycket hjälper en 20 egentligen? Man tror att de duttar runt lite. Exakt, men det gör det. Det är liksom att vara på samma plats och se när ett barn får en liten påse med leksaker. Mm. Det är liksom, det blev deras dag liksom. Förstår du? Sen springer de iväg och i sådana situationer så ett glas vatten och allt spelar ju roll liksom. Mm. Så ja, för mig var det liksom jobbigt och det fanns en stor fara som Patricio inte riktigt såg, men jag såg det utifrån. För han hade filmade. Liksom siktet inställt. Ja, exakt. Mm. Han drevs ju av sitt kall att rädda de här barnen. Hur länge var ni där? 46 dagar ungefär. Åh, herregud. Ja, jag ska inte heller spoila liksom, turerna runt där. Man ska ju se filmen liksom för att bilda sig en uppfattning av hur de där dagarna var. Mm. Absolut. Hur blev du mottagen där? Jättebra ur ett perspektiv. Jag blev, jag ska inte säga förvånad, men ändå väldigt så här glad och överraskad att i Kivum då sist liksom så det folk har lyckats göra där nere, det är att skapa fred och stabilitet liksom. Mm. Och det har kostat dem så mycket. Och genom filmen då när Patricio presenterade sig och vad han gjorde så blev jag så här när de liksom bjöd honom på te och det skulle hållas lite så här smått ceremoniella möten liksom, så blev jag jätteglad på ett sätt. Så kändes det så här, jag är chilenare vilket Patricio också är i grunden, och då kändes det lite grann som ja, man delar någonting av det här lite mera, vad ska man kalla det för? Det är inte hederskultur, utan den här kulturen man uppfostras till att vara hövlig på ett jag förstår vad du menar. Men inte hövlig så här bara artig, utan jag lyssnar på dig nu och varsågod och drickor, nu får vi alltså av. Det är därför önskar jag liksom att folk ska gå och se filmen. För det var en outgrundlig anledning så lyckas Patricio få tillgång till folk och tillfällen. Där han blev väldigt väl bemött. Och jag med honom för att jag följde med honom och filmade. På vilket språk kommunicerade ni med andra folk när ni var där? På engelska. Ja. Och ja, de... Men det lustiga är att det finns så många som pratar svenska där också. För det finns en, ja men det är liksom, det finns många historier, alla kommer inte med i filmen. Men bland annat så hotellägaren, kurdsvensk, har läst ekonomi i Umeå liksom. Och så bara, och det gjorde att wow, han var väldigt väldigt hjälpsam och hela alla på hotellet liksom. Till exempel
Det finns en, den heter Swedish Specialist Hospital. Dr. Lockman, där han är också en av karaktärerna, också pratar svenska. Så ibland var det så här, what? Så kan vi prata svenska här? Men alltså, tror du att... Patricio, det var ju en del av strategin. Han sökte sig till sådana ställen som kunde liksom på något sätt hjälpa honom. Så att det var inte en slump. Så. Nej. Tror du att... hotellet var en slump. Ja. Tror du att ni kan haft hjälp av att ni liksom inte ser ut som Kalles kaviar, Kalle? Uh-huh. Att ni... Ja, men det är så här, du kanske kan passera som någon som är född där. Alltså, ja. Kanske ute på gatan så, men när det väl kommer till samtalet, då tror inte jag att det spelar någon roll. Mm. Jag vill tro att de hade behandlat Patricio likadant. Liksom. Det är bara i det här kanske lite initiella mötet att man kanske inte ser så annorlunda ut. Jag vet inte. Mm. Jag har faktiskt tänkt på det, men inte hittat på riktigt liksom. Mm. Nej, du kan ju aldrig veta. Något tillfälle på riktigt. Mm. Av allt jag har filmat som är ändå typ 140 timmar. Mm. Så. Men jag tror det kanske kan bara vara någonting som man själv får för sig. Liksom. Och sen, för det andra är så oerhört allvarligt. Mm. Att ha haft ett barn som gick med i IS och gick dit, åkte dit och förstörde liksom för dem där. Och det som kommer Patricio så ber om ursäkt för i sin dotters vägnar. Liksom. Och nu kan jag få barnen som ni har tagit hand om också. Mm. Så att det är så många dimensioner i det. Och det gjorde de. De tog ju hand om alla barn också. Mm. Men skulle du säga att du har förändrats mycket som människa efter att du gjorde filmen? Ja, det tror jag. Vad är skillnaden från innan du åkte dit? Kanske att jag är både mera inte rädd, men liksom har insett allvaret med vad IS ställde till med. Mm. Att jag liksom, det här är min första dokumentär. Researchen inför den var väldigt akut och snabb. Liksom. Mm. Men av någon anledning så förut så var det så att jag kanske inte insåg allvaret av det de hade ställt till med. Men väl där så fattar du det. Så du känner det. Liksom. Det är det ena liksom. Att det kan hända mig, att min dotter som är äldsta dotter som är 16 och hänger mycket ute på nätet. Liksom, vad är det de konsumerar? Det finns ju inget filter. Mm. Det var så det började för Amanda, liksom, klasskompisar. Och hon blev intresserad av Koranen. Och det är ju fine. Liksom. Och Patricio var ju helt okej med det. Men var skedde skiftet? Liksom? När blev hon radikaliserad? Och... Så på det sättet är jag också förändrad och lite mer tacksam, som jag sa, mot läkare och sjuksköterskor och allt som alla som anmäler sig för att jobba frivilligt liksom, under sådana omständigheter och hjälpa folk. Kurdernas enorma insats för att besegra IS. Kurderna, de får inte tillräckligt tack någonstans. Nej, de får inte sitt eget land. Nej, det är fy och skam liksom, att de löste ett problem som inte var en nagel i ögat, utan det var ett riktigt problem som liksom medborgare härifrån som har ställt till det bland annat. Då. Och sen, så det stöd de får borde vara större. Och det är bland annat därför jag tycker att de barnen som är kvar ska repatrieras, för att det är inte bara en barnrättighetsfråga att det är det som är det rätta att göra, utan också att det rätta att göra mot offren där är att inte ta av de resurserna, av de små resurserna som de har, utan det ska gå till att återuppbygga. Men det är landet, också en liksom. Historisk dokumentär. Den här som jag har gjort, eller? Du menar som ett tidsdokument, eller? Ja, men på något sätt är det. Kanske inte är den primära epiteten just nu, men om 20 år eller om 50 år så kommer det absolut vara ett utsnitt från
Ja, det är det jag hoppas på. Det är därför det har tagit tid att klippa den här dokumentären. För att det jag önskar är exakt att någon, precis som du säger, blir väldigt glad av det i framtiden, ska kunna säga, men var det så här det var? Mm. Hur kunde det vara så att det satt några barn där liksom, och alla var så handlingsförlamade? Mm. Liksom, som om vi inte hade myndigheter här som är tränade på att ta hand om sådana här problem. Liksom. För nu har det ju gått 2 år också. Mm. Så det är inte så att det måste göras nu. Nej. Eller det måste göras nu, men de har haft 2 år på sig. Ja. Och de verkar inte tycka att det är akut. Nej, tyvärr. Vilket det är. Ja. För de lägren är ju... Liksom, vad gör ju folk i fängelser och sådana läger? Nej, jag vet inte. De nätverkar. Nej. Ja, men alltså vilken kaos. Och de barnen blir ju, kan bli, det är inte så att de är, men de kan ju bli radikaliserade när de blir vuxna. Men här har de ju ett val. Mm. Här i ett samhälle där vi har resurser liksom, så kommer de att se andra människor gör annorlunda val. Mm. Att det finns liksom alternativ. Mm. Men där nere, det är väldigt omänskligt tycker jag att förvägra dem en ny chans. Mm. Bara för att föräldrarna gjorde fel. Mm, att straffa dem. Ja, de, och så är det så, men det är föräldrarnas ansvar att de gjorde fel. Ja, men det är liksom barnen som betalar priset av till och med en internationell konflikt. Liksom. Ja, men du är född i Chile. Ja. Kom till Sverige 86. Ja. Det står här, varför lämnar ni ert hemland? Men om man kan svensk historia, så, eller liksom internationell historia, så vet man ju det. Ja, men nu är det ju så faktiskt att precis som så många andra människor i världen så flyttar man bara inte för att man flyr. Vilket min mamma var ju med i motståndsrörelsen i Chile, jobbade för demokratin och mot diktaturen. Liksom aktivt. Hon var med i motståndsrörelsen. Så ja, hon behövde någonstans och ta vägen. Liksom. Men andra människor, man ska inte utgå ifrån det, tänker jag. För att många människor bara letar efter ett bättre liv. Vilket är men jag tänker okay. Just 1986 från Chile. Ja, det var fortfarande diktatur. Yeah. Ja. Precis. Ja. Men då hade du liksom ändå... Hur var din uppväxt i Chile? Den var bra. Den var... vi hade det bra inom liksom... I det lilla enkla. Mm. Jag minns det, jag har väldigt bra... Till att börja med så hade jag, till skillnad mot andra kompisar eller kamrater som jag har nu, båda föräldrarna i livet. Mm. För det kostade många människor livet att vara emot regering och att jobba. Och vissa gjorde inte ens någonting och ändå så blev de torterade och dödade. Liksom. Men jag minns det som, jag hade en lycklig barndom. Så. Sen kanske finns det några som alla har sina, vad ska man kalla det för? Trauman och ångest. Ja, liksom, ja. Men jag tänker att du har liksom sagt att du ville förändra världen som ung, att du ville bli advokat, men du blev konstnär istället. Ja, tänkte som liten, ja, jo. Men som liten där så letar man ju, jag tror många barn nu i detta nu tänker till exempel på klimatet. Liksom. Mm. Men ska barn behöva bli advokater för att stämma sina föräldrar för att vi skjuter ner jorden och håller på att förstöra den? Nej, men det räcker ju att bli konstnär. Ja, exakt. Så för mig att hitta ett sätt att uttrycka mig, det blev det istället. Mm. Tråkigt med advokat. Mm. Men har du någon konstnärlig utbildning? Ja, jag har faktiskt 2. Oof, jag har dels, exakt, jag har dels gått teaterhögskolan i Malmö. Mm. Jag blev skådespelare. Och sen på gick scenskolan liksom. Ja, så utbildad skådespelare. Och sen gick jag Akademi Valand. HDK Valand heter den skolan. Gick du foto där? Nej, jag gick filmregi. Ah. Men det är väldigt nära foto liksom, så att man det blir lite samarbeten och sånt. Så. Du har liksom gått de 2 mest, alltså de utbildningar som är svårast att komma in på i hela Sverige. Du gick 2 stycken sådana. Ja, faktiskt. Det hade kostat skjortan i Chile, kan jag säga. Ja, det kostar skjortan här också, men det är skattebetalarna som betalar. Det är så underbart. Jag har gått på Konstfack. Men det finns en film som en bra film som på något sätt tillbaka till. Precis, men vem community har finansierat filmen? Det är Svenska Filminstitutet, det är Danska Filminstitutet.
Film i Väst, SVT och även andra, vad heter det, sen är den såld till några andra. Vi har också Doha Filminstitut som är finansiär, som de finns i Qatar, och det är ungefär de. Men och nu ska den här ut i världen? Ja, vi tävlar just nu i Polen på en av de äldsta, finaste filmfestivalerna, Krakow International Film Festival. Hur känns det att den förlöses ut i världen? Känns jättebra. Känns, men det är lustigt att med pandemin, när man inte får resa, så har man inte alls samma känsla för hur den tas emot. Så man blir lite distanserad. Det är jättetråkigt. Du får e-mail istället för applåder. Ja, exakt. Men det som är bra är att den kommer nu i en tid då, till exempel i Danmark, så blev frågan mera akut och till och med hetskare debatt, för att de ville ta ifrån dessa barn och de vuxna, vilket jag förstår liksom. Men jag förstår inte det här att göra barn statslösa. De ville göra dem statslösa. Och så kom den här filmen, och sen vill jag gärna tro att du på något sätt bidrog till debatten. Att menar de tillsatte... Menar du danska barn som har varit med om samma sak? Ja. De tillsatte en arbetsgrupp som de kallar en task force. Och sen svängde regeringen i fråga. Så nu repatrieras de danska barnen och mammorna. Ja, men jag menar, det är ju helt uppenbart att konst, alltså, kan skapa opinion och liksom föra såna här diskussioner. Ja. Är det här av saker som du har gjort tidigare, är det här en liksom mer politisk berättelse? Den kan inte låta bli att vara det, trots att jag behandlar det som att jag skildrar en enskild mans kamp. Liksom. Det är så här David mot Goliat. För han fick inte hjälp någonstans. Och såg ingen annan möjlighet än att åka ner dit. Och där började knacka dörr. Och börja försöka få tag på barnen. Liksom. Så definitivt det mest politiska jag har gjort. Men den är inte politisk i det avseendet att jag granskar. Nej. Utan det är enligt devisen följ din huvudkaraktär, som kommer väldigt mycket från fiktionen, som är det jag har gjort innan inom teater och film. Liksom. Men du har ju ändå tagit beslutet att du följer med. Det är mitt. Är det? Jamen. Sorry. Alltså, men du har vaccinerat mig. Jag tänker på att du ska få alternativet att inte... Exakt, jag är inte vaccinerad. Va? Nej. Ställ dig i kö. Ja, men jag bor i Göteborg, vet du. Just det. Ni är typ fortfarande på 1999 där. Det är häst och vagn som gäller. Typ så bara, här är min arm. Lite rätt, ja. Men det är ju ett ställningstagande som du har gjort. Det låter som en superpolitisk film. Tror du att du kommer liksom fortsätta gå den vägen? Att det har väckt någonting hos dig? Det har väckt... men det är en slags... skräckblandad förtjusning som den har väckt hos mig, för att det är så otroligt viktigt, ansvarsfullt när man filmar och en film handlar om riktiga människor. Så det är liksom, du får inte begå några fel. Ett exempel är att hur filmar du någon i en sån här utsatt situation är att du får inte ändra det som ska hända i filmen, eller hur? Men du kan plötsligt stå inför att men det här är så otroligt. Jag vet vad en lösning skulle kunna vara när man ser det utifrån. Till och med det finns resurser, kanaler skulle kunna lösa sina karaktärers konflikter. Men de gör inte det, för då finns det ingen film. Liksom. Och då det kräver ett särskilt sinnelag rent mentalt att så jag kan absolut tänka mig att göra det igen, och jag på något sätt liksom, nu har jag en idé om de här barnen som blev adopterade från Sverige till Chile, också under diktaturen 70- och 80-talet. Nej, från Chile till Sverige. Ja, exakt, så är jag tvärtom. Ja, ja de, där det har visat sig att... Det har föregått så många fel, och sen finns det till och med brottsmisstankar, alltså trafficking. Liksom. Colombia också, va? Ja, och det är flera länder. Så att
Så det är skrämmande. Och det är inte bara svenska barn. Det är ju liksom till andra delar av Europa. England också, läste en artikel häromdagen som, från The Guardian. Liksom. Men det känns som att det har bubblat upp sjukt mycket det senaste året. Om berättelser från barnhem. Och liksom, alltså, rena rama stölder. Mm. Men också intressant hur vi i västvärlden har sett på adoption. Ja, men rättigheten att vara, att se sig själv som en savior alltid. Det tar liksom inte slut efter koloniseringen, att det bara, man konsumerar andras barn. Ja, nej, det tål att diskuteras liksom. Jag följer några Instagramkonto liksom, och för mig har det varit en insikt att för jag har ju kompisar som är adopterade liksom. Men för dem är det ingen issue liksom, men jag tänker för dem som jag följer på Instagram, det är ju hela världen nästan, om man tänker att det är inte så som man önskade det ska vara. Nej. Så framöver så ska man ju titta på det liksom. Det får inte, vad ska man kalla det för, förstöra folks liv mer än vad det faktiskt hjälper liksom. För jag tycker barn ska ha föräldrar. Så hellre en adoptiv förälder än ingen förälder alls. Det tycker jag. Precis, men man, hur det görs eller liksom på vilket sätt... Och om det är ens gjort på typ rättvisa grunder. När det är pengar inblandade. Ja. Där är det inte föräldrarnas fel. Inte föräldrarna som adopterade bort eller adoptivföräldrarna... Men man vill inte att det ska upprepa sig när man börjar läsa. Alltså man bara baxnar liksom. Ja, men där ska du kliva in. Ja, jag blir ju nu med den här, vad ska man kalla det för, lusten och erfarenheten att ha mött någon som Patricia som lyckades göra något. Och man blir så här, wow, taggad och att det har gått bra för filmen. Mm. Att jag... För det är ju svårt att närma sig folk. Det är det jag menar. Jag har gjort det ur ett annat perspektiv som är research. Mm. Men när man ska filma dem och möta dem och sen visa deras historia och de måste ställa upp med sin egen kropp och sin röst liksom, så har jag bättre förutsättningar för det. Mm. Så det är en av de grejerna som jag tänker. Men sen, du kan inte komma och säga att du inte är en politisk filmskapare längre. Nej, men det har jag aldrig heller varit eller undvikit. Alltså jag tänker så här, bästa vägen till att nå någon är, det är nästan som att säga så här, att laga mat också är aktivistiskt. Lagar du god mat, god vegansk mat, då har du på något sätt bevisat att det går. Ja, men det finns ju också, du förstår vad jag menar. Nu ska vi till flanellografen. Yes! Yeah. Det är en riktig 80-talsgrej som vi har tagit in här och försöker modernisera. Vi ska ju prata om vad du ska tänka på om du vill bli regissör. Ja. Jag sätter mig här. Okej. Okay. Vi gör så här. Jag börjar då. Mm. Sätt dig på ljugabänken. Vad fan betyder det? Ah, du vet inte. Ja, men vad lustigt, för jag trodde att alla andra i Sverige visste det. Men det alltså, jag upptäckte... Tror mig, jag har suttit på ljugabänken. Ah. Men att ha det som strategi för att man ska bli regissör, det vill jag veta mer om. Ah. Ja, men grejen är, varför jag säger det är för att jag själv upptäckte ljugarebänken för typ 3 år sedan. Jag bara, vadå? Uttryck. Det är ett jättebra uttryck, jag älskar uttrycket. Men varför ska man sätta sig där? Jo, det betyder att man berättar historier för någon annan. Man berättar att man sätter igång liksom sitt eget huvud, liksom maskineriet, och man ska berätta och berätta och vilja berätta. Man ska hitta det behovet i sig själv. Mm. Har du det behovet, då finns det en filmregissör hos dig. Om du skiter i vad andra tycker och tänker och du inte vill berätta, om du är icke-kommunikativ, då är inte film för dig. Nej, liksom. Du är som douche, så att jag menar. Nej, men du kan skriva liksom. Ja. Eller, och så, man ska öva på sin fantasi. Ja, och öva på sin vilja att berätta. Precis. Och se hur det landar liksom. Sen har vi kompisar. Det är bra i ja, det är de du ska sitta på bänken och ljuga med. Ja. Med, tillsammans med kompisar eller för att på något sätt bli hjälpt av att någon gillar. Jag tittar på dig nu, du nickar och så här, men gillar du min historia? De är försökskaniner hela tiden. Ja. Hur trötta är dina kompisar på dig?
Jag pratade ganska mycket så att de var ganska trötta. Men de, nu är de glada för att det har gått bra för filmen. Liksom. Sköt de bara, aldrig mer, aldrig mer. Men, okay. Men det gäller att ha bra kompisar som hjälper dig, som ställer upp och som är ärliga. Ja, och som hjälper dig att filma, håller i kameran och sådana där grejer. Liksom. Follow the money. Det finns ju, vi lever i ett välfärdssamhälle där vi betalar skatt för att det ska skapas kultur. Så att det så här, beroende på var någon bor, att det ska helt enkelt ta reda på vem som sitter på pengarna. Finns det en filmkonsulent där man bor? Ring och mejla hen 100 gånger om dagen. Exakt. Ja. Vilken ska vi ta? Vi tar först den här. Jobba. Det talar för sig själv. Ja. Liksom. Det handlar om att om man har gjort det en gång, om man har gjort en tagning, låt oss säga, eller skrivit något, skriv igen. Skriv en till. Skriv en ny. Deppa inte för att den gick dåligt. Jag har flera filmer som inte har blivit gjorda. Jag har flera installationer som jag aldrig har gjort och kanske aldrig kommer att göra än vad som har blivit av. Men ändå så har jag liksom viljan och då är det bara att jobba liksom. Man får bara misslyckas ganska mycket och sen och sen på ett igen och sen försöka göra bättre nästa gång. Ja. Den här, det där kompisarna kommer. Du är CIA. Ja, man kan också utöva lite så här underrättelseinhämtning. Man kan så här vem fan är den där personen liksom? Varför har det gått bra för henne? Liksom? Ja. Förstår du? Att så här, ta reda på vad har den personen gjort? Hur kom den personen dit? Har den gått i skolan? Har den inte gått i skolan? Varifrån fick hen pengarna? Vem har hjälpt? Liksom. Varför blir... Skaffa en role model. Det är det. Att hitta någon vars arbete du gillar. Och inte staka, liksom, men alltså, tracka bakåt. Liksom. Man kan staka lite utan att det märks. Ja, absolut. Ja. Har du haft någon mentor? Jag har inte officiellt så. Liksom. Det finns ju flera vars arbeten som jag ser upp till. Liksom. Det finns en svensk filmregissör från Göteborg som heter Björn Runge. Vars arbete var väldigt avgörande för mig. Med hans arbete med skådespelare. Ah. Hur han fick skådespelarna att agera så naturligt kanske fel ord för att det handlar med äkta i förhållande till filmen. Ja, i förhållande till filmen. Lika autentiskt som jag vet inte som andra som jobbar med icke-realism här som Roy Andersson till exempel. Ja. Så det sen finns det massa andra som jag ser upp till liksom. Jag har trackat lite grann. Jag har Ang Lee. Finns det en taiwanesisk filmregissör? Otro, du vet om det? Ja! Ja, ja. Liksom, men hur kommer det... Ja, men då känner man att jag vill aldrig mer skapa konst i hela mitt liv. Det där är sina liksom, mästerverk. Men det är, ja, men jag tänker så här, du vet, han har gått från genre till genre. Ja. Och då tänker jag så här, men gud, det där vill jag också göra. Ja. Så nu har och så jag, gör du det? Ja, jag hoppas det. Ja. Det här är, nu har jag gjort en dokumentär, så actionfilm nästan. Lätt. Thriller, ja, vi får se. Ja. Du, tack för att du kom hit, Gorky. Tack för att jag fick komma hit. Otroligt, alltså. Jag måste se den här filmen ASAP. Nu är det Matten mot väggen med Segal, eller hur?